Ja, idag är vi på Malmö motstaden och det är självklart. Jag tror att vi gnistan idag är favoriter. Vi hade tufft förra veckan, men det har vi liksom hämtat hem igen nu och vi är klart favoriter idag tror jag. Stark team. Och idag kör vi med ett helsvensk lag och möter även ett helsvensk lag idag. Och det är inte så ofta det händer i allsvenska. Och idag publiken är vi väl, jag tror typ att vi kommer nog att vara närmare mellan 700 och 800. Även vi har ett i Sverige i semi mot Kanada.